Hej, är det här kaféet fortfarande lika populärt? Hej? Ja, det är ofta fullt här på helgerna. Jag minns att jag brukade stå i kö länge förut. Det är sant. Särskilt på eftermiddagarna blir det trångt. Jag gillar att sitta vid fönstret när jag kan. Ja, platserna vid fönstret är alltid upptagna först. Vad brukar du beställa här? Jag tar nästan alltid en cappuccino och en bulle. Jag föredrar en latte och en småkaka. Fikat här smakar alltid så hemlagat tycker jag. Ja, de bakar allt själva i köket. Visst ligger kaféet nära Stortorget? Ja, det är bara 5 minuter från torget. Det förklarar varför det alltid är folk här. Och så är personalen så trevlig. Jag har sett Maria jobba här länge nu. Ja, hon känner igen nästan alla gäster. Kommer du ofta hit och fikar? Ja, minst 2 gånger i veckan faktiskt. Jag borde också försöka komma lite oftare. Det är en mysig plats att sitta och prata på. Brukar du träffa vänner här? Ibland, men ofta sitter jag ensam och läser. Jag tycker om att läsa tidningen här på morgonen. Det gör många, de har alltid färska tidningar. Finns det gratis wifi här också? Ja, koden står vid kassan om du behöver. Det är praktiskt. Många jobbar på café nu för tiden. Ja, studenter kommer hit för att plugga också. Vet du om de har några nya bakverk idag? Jag såg att de har morotsmuffins idag. Åh, det låter gott. Jag kanske ska prova en sån. Jag kan rekommendera den, de är verkligen goda. God morgon Anna, är du också sen idag? Ja, Erik, jag vaknade sent igen. Klockan ringde inte. Min alarm ringde, men jag tryckte på snooze 3 gånger. Det är så lätt att göra när det är kallt på morgonen. Jag ville bara ligga kvar 5 minuter till. Ja, särskilt nu i februari är det mörkt när man går upp. Jag tycker om ljusa morgnar bättre. Jag med. Då känns det enklare att kliva ur sängen. Hinner du äta frukost när du är sen? Nej, ibland bara kaffe och en banan. Du då? Samma här. Ibland glömmer jag till och med lunchen. Jag försöker förbereda allt på kvällen, men glömmer ofta. Jag borde lägga fram kläder och göra mackor på kvällen. Det låter smart, men ibland är jag för trött på kvällen också. Jag förstår. Det är svårt att hitta en bra rutin. Hur tar du dig till jobbet när du är sen? Jag cyklar oftast, men när jag är mycket sen tar jag bussen. Jag tar tunnelbanan från Odenplan. Den går ganska ofta. Oj, vad smidigt. Min buss är ofta sen på vintern. Ja, kollektivtrafiken är inte alltid pålitlig. Har du någon gång sprungit till tåget? Flera gånger. Och ibland missar jag det ändå. Det är så frustrerande. Då blir man ännu mer stressad. Verkligen. Jag försöker att inte bli för arg när det händer. Bra idé. Det är bättre att ta det lugnt. Har du några morgontips, Anna? Jag försöker lägga telefonen långt bort från sängen. Då måste jag gå upp för att stänga av alarmet. Smart. Jag kanske ska testa det imorgon. Lycka till, Erik. Kanske slipper vi stressa imorgon. Ja, vi får hoppas på en bättre start. Hej Erik, har du handlat mat den här veckan? Nej, Anna. Jag har skjutit upp det varje dag. Jag också. Varje gång tänker jag att jag går imorgon. Samma här. Jag har inget bröd kvar hemma. Jag saknar mjölk till mitt kaffe varje morgon. Det är så lätt att skjuta upp matinköp, eller hur?
Ja, kanske för att det känns så tråkigt ibland. Jag håller med. Det tar tid och affären är alltid full. Vilken affär brukar du gå till i Göteborg? Oftast ICA. De har det mesta jag behöver. Jag gillar Coop. De har goda erbjudanden på frukt. Jag borde köpa mer frukt. Min fruktskål är tom. Min också. Igår åt jag sista äpplet till frukost. Det enda jag har kvar är lite gammal ost. Oj, har du ingen yoghurt heller? Nej, den tog slut för 2 dagar sedan. Varför är det så svårt att bara gå och handla? Kanske för att det är roligare att göra annat. Ja, jag tittar hellre på TV än åker till affären. Eller promenerar på stan istället för att bära hem påsar. Vi kanske borde handla tillsammans någon dag. Det vore trevligt, då kan vi hjälpa varandra. Vi skulle kunna dela på en inköpslista också. Ja, och bära kassarna tillsammans. Det låter mycket bättre än att skjuta upp det igen. Vi kanske kan göra det till en vana. Ja, till exempel varje måndag efter jobbet. Bra idé, då glömmer vi inte att handla mat. Då kan vi också köpa färsk frukt och nybakat bröd. Och vi slipper springa till affären i sista sekund. Perfekt! Då ses vi på måndag ICA klockan 6. Ja, vi ses där. Nu kommer det bli lättare. Hej Anna, har du också svårt att släppa jobbet ibland? Hej Erik, ja, det är faktiskt ganska svårt för mig. Jag tänker ofta på mejl och uppgifter på kvällen. Jag vet, min chef skickar ofta meddelanden sent. Det känns svårt att koppla av när mobilen plingar. Exakt, jag har svårt att inte svara direkt. Jag vill vara duktig, men ibland blir det för mycket. Jag förstår dig, ibland drömmer jag om jobbet också. Hur gör du för att försöka koppla bort allt? Jag försöker gå ut och promenera efter jobbet. Men tankarna på jobbet följer ofta med mig ändå. Jag brukar läsa en bok på kvällen, det hjälper lite. Men ibland tänker jag på arbetsuppgifter ändå. Det är svårt när jobbet är stressigt, som nu i Stockholm. Ja, tempot är högt. Jag jobbar ofta över tid. Min man säger att jag tänker för mycket på jobbet. Min fru säger samma sak. Hon blir irriterad ibland. Jag skulle vilja vara bättre på att slappna av. Har du testat att stänga av mobilen efter jobbet? Nej, men det är nog en bra idé att prova. Jag funderar på att börja med yoga eller meditation. En kollega säger att det hjälper henne att slappna av. Det låter bra. Kanske borde vi gå en yogakurs ihop. Ja, det vore verkligen trevligt, Erik. Vi kan fråga mer folk på jobbet om de vill vara med. Ja, då blir det lättare att hitta motivation. Jag tror att små förändringar gör stor skillnad. Du har rätt. Att känna sig lugn är viktigt för hälsan. Vill du bestämma en dag för första yogapasset? Absolut. Kanske onsdag efter jobbet passar bra. Det låter perfekt. Jag ser fram emot det. Jag med. Kanske sover vi bättre efteråt. Hej Erik, vad åt du till lunch idag? Hej Anna, jag tog en snabb smörgås med ost. Lät gott. Jag köpte en sallad med kyckling. Hade du tid att sitta ner och äta? Nej, jag åt på jobbet vid mitt skrivbord. Det var mycket att göra idag. Jag förstår. Jag åt min sallad här på kaféet. Det är lugnt här på eftermiddagen. Ja, det är trevligt här. Brukar du ofta äta här? Inte så ofta, kanske en gång i veckan.
Jag gillar deras kaffe. Beställde du kaffe också? Ja, jag tog en cappuccino efter maten. Jag drack bara vatten idag. Försöker undvika koffein. Bra idé, men ibland behöver man lite extra energi. Vad brukar du äta när du har bråttom? Ofta blir det en fralla eller en yoghurt. Ibland köper jag en banan på Pressbyrån. Banan är smart, jag har alltid en i väskan. Förra veckan åt jag en wrap med grönsaker. Det låter nyttigt. Tycker du om wraps? Ja, särskilt med lax eller avokado. Jag gillar lax också. Lax på knäckebröd är gott. Sant, äter du ofta knäckebröd till lunchen? Ja, nästan varje dag. Det är enkelt och snabbt. Jag tror jag ska prova det nästa gång. Bra idé. Har du provat matlåda hemifrån ibland? Ja, ibland gör jag pasta eller soppa till jobbet. Hemlagad mat är bäst, men ibland saknas tiden. Precis, därför blir det ofta snabbmat på språng. Kanske vi kan äta lunch här tillsammans nästa vecka. Det vore trevligt. Jag hör av mig och bestämmer dag. Perfekt. Ha en fin dag, Anna. Tack detsamma, Erik. Vi ses snart. Hej Anna, är du också trött idag? Hej, Erik. Ja, jag känner mig verkligen trött just nu. Det känns som om dagen har varit lång. Ja, vi har haft mycket att göra på kontoret. Jag funderar på att gå hem lite tidigare idag. Det låter skönt. Jag vill också gå hem tidigt. Vi har jobbat hårt hela veckan, tycker du inte? Jo, verkligen. Jag har knappt haft en paus idag. Hur långt har du kvar hem till Södermalm? Det tar ungefär 30 minuter med tunnelbanan. Och du, bor du också långt härifrån? Jag bor i Vasastan, så det är inte så långt. Vad brukar du göra när du kommer hem? Jag brukar laga mat och läsa en bok. Ibland tittar jag också på TV för att slappna av. Det låter mysigt. Jag saknar mitt soffhörn. Min katt väntar säkert på mig där hemma. Djur ger mycket sällskap efter en lång dag. Ja, det känns lugnt att vara hemma. Vill du gå hem tillsammans idag? Ja, gärna. Sällskap gör resan trevligare. Vi kan ta tunnelbanan vid T-centralen. Bra idé. Vi slipper också rusningstrafiken då. Precis. Jag tycker om att promenera långsamt till stationen. Då hinner vi prata lite till också. Det är så skönt att varva ner före helgen. Ska vi köpa med oss kaffe på vägen? Ja, det låter gott. Jag tar gärna en kopp. Jag behöver något varmt att dricka idag. Efter kaffe känns allt lite bättre. Tack för att du väntar på mig, Erik. Såklart, Anna. Nu längtar vi bara hem. Hej, Erik. Brukar du ha några kvällsritualer? Hej, Anna. Ja, det har jag faktiskt. Vad med dig? Jag älskar att dricka en kopp te på kvällen. Det hjälper mig att slappna av innan jag lägger mig. Det låter mysigt. Jag brukar läsa en bok varje kväll. Just nu läser jag en deckare från Arnedal. Åh, jag gillar också att läsa ibland. Vad handlar boken om? Den handlar om ett mysterium i Stockholm. Spännande. Själv gillar jag mest romaner. Efter teet tvättar jag alltid ansiktet. Jag lyssnar ofta på lugn musik innan jag sover. Musik hjälper mig att koppla av. Vilken typ av musik tycker du bäst om på kvällen? Jag gillar jazz eller klassiskt. Det är så rogivande. Jag brukar tända ett doftljus i vardagsrummet. Doften av lavendel gör mig sömnig. Det låter härligt. Jag borde testa det någon gång.
Efter mina kvällsrutiner skriver jag dagbok ibland. Det hjälper mig att reflektera över dagen. Oj, det var en fin idé. Skriver du varje dag? Inte alltid, men ofta när jag har mycket att tänka på. Jag bör nog börja skriva lite jag också. Du borde, det känns skönt efteråt. Har du några ritualer om du är stressad? Om jag är stressad tar jag ett varmt bad. Det är väldigt avkopplande, speciellt på vintern. Jag dricker kamomillte när jag är orolig. Kamomill är bra. Blir du sömnig av det? Ja, jag sover mycket bättre då. Vi har verkligen olika kvällsritualer. Ja, men det viktigaste är att vi hittar lugn. Precis. God kväll, Erik. God kväll, Anna. Sov gott. Hej Anna, din väska ser tung ut idag igen. Hej, Erik. Ja, min väska är alltid så tung. Vad har du i väskan egentligen? Jag har alltid min dator, böcker och vattenflaska. Oj, det är mycket. Varför har du så många böcker? Jag gillar att läsa på bussen till jobbet. Det förstår jag, men väskan blir ju tung då. Ja, ryggen gör ont ibland faktiskt. Jag har också en tung ryggsäck varje dag. Vad har du med dig då, Erik? Jag har laptop, laddare, lunch och en tröja. Allt förberedd. Men tröjan då, varför den? Ibland blir det kallt på kontoret i Stockholm. Sant, mitt kontor är också kallt på morgonen. Har du någon gång försökt ta med mindre saker? Ja, men jag saknar alltid något då. Samma här, jag behöver alltid allt ändå. Det känns som om väskan bara blir tyngre och tyngre. Kan du lämna några saker på jobbet kanske? Jag kan nog lämna några böcker där, ja. Jag borde kanske också lämna tröjan ibland. Vad gör du när ryggen börjar värka? Jag försöker byta sida eller bära med båda axlar. Smart. Jag bär oftast på en axel bara. Prova att använda ryggsäck istället, det hjälper. Ja, jag borde köpa en bättre väska. Jag kan rekommendera en från Fjällräven. Bra tips. De är både lätta och snygga. Ja, och perfekt för pendling i stan. Nästa gång köper jag en sån. Tack, Erik. Ingen fara, Anna. Hoppas våra ryggar blir bättre. Det hoppas jag med. Vi ses imorgon igen. Vi ses. Ha en bra kväll och vila ryggen. Hej, Erik. Har du också svårt att svara på meddelanden ibland? Hej Anna! Ja, jag glömmer ofta att svara direkt. Ibland ser jag ett meddelande och tänker svara senare. Men sedan glömmer jag bort det helt. Samma här. Mina vänner i Stockholm blir lite irriterade. Mina vänner från Malmö säger också till mig ibland. Jag tror att det är så lätt att bli distraherad. Ja, särskilt när jag arbetar eller tittar på film. Mina notiser stängs av under möten. Då missar jag många meddelanden. Jag använder ibland svara senare på mobilen. Men jag glömmer ändå trycka på det sen. Har du många olästa meddelanden nu? Säkert 30 stycken i olika appar. Oj, jag har faktiskt färre nu, kanske 10. Hur gör du för att komma ihåg att svara? Jag sätter ibland ett alarm, men det hjälper inte alltid. Jag provar ofta att lägga mobilen på bordet synligt. Bra idé. Då ser man den och kanske kommer ihåg. Ibland skriver jag upp viktiga meddelanden i kalendern. Jag borde kanske göra så också. Jag är ganska glömsk. Du är inte ensam. Många gör likadant, tror jag. Ibland känns det pinsamt när man glömmer.
Ja, men folk förstår om man säger förlåt sen. Sant. Jag försöker alltid skriva något snällt efteråt. Jag också. Kanske borde vi ha en grupp för oss glömska. Haha, ja. En klubb för meddelanden som aldrig får svar. Det vore kul. Vi kunde göra det till en vana att svara direkt. Det låter klokt. Eller ha en fika som påminnelse varje vecka. Bra idé. En kaffe här på kaféet hjälper nog minnet. Då ses vi här nästa tisdag och svarar på alla meddelanden. Perfekt. Och så tar vi en god kanelbulle till det. Bästa planen, kanelbulle och svara på missade meddelanden. Hej Anna, har du tränat idag efter jobbet? Hej Erik! Ja, jag gick till gymmet direkt efter jobbet. Oj, vad duktig du är. Jag tycker det är svårt ibland. Det kan vara svårt att hitta motivation. Hur gör du? Jag försöker tänka på hur bra jag mår efteråt. Ja, det är sant. Jag känner mig alltid piggare. Tränar du alltid på gymmet eller ibland utomhus? Ibland springer jag i parken när vädret är fint. Jag gillar också att springa. Det får mig att slappna av. Vilken park brukar du springa i, Erik? Ofta i Slottsskogen. Det är nära mitt hem i Göteborg. Vad härligt. Jag har varit där. Det är väldigt grönt. Ja, och det finns många andra som tränar där också. Det känns lättare när man ser andra träna, tycker jag. Sant. Har du mål med din träning? Ja, jag vill bli starkare och få mer energi. Bra mål. Jag vill orka mer i vardagen och må bra. Ibland är soffan mer lockande än gymmet, eller hur? Verkligen, speciellt efter en lång dag på jobbet. Jag försöker alltid packa gymväskan på morgonen. Bra idé, då blir det svårare att hoppa över träningen. Exakt. Vad brukar du träna på gymmet? Jag gillar att lyfta vikter och cykla på motionscykel. Jag föredrar gruppträning som yoga eller dans. Det låter kul. Jag borde prova dans någon gång. Du borde. Det är roligt och bra för konditionen. Brukar du träna ensam eller med vänner? Jag tränar oftast själv, men ibland tar jag med Maria. Bra. Det är lättare att hålla motivationen tillsammans. Ja, vi peppar varandra, speciellt när vi är trötta. Jag får nog fråga en vän nästa gång också. Gör det. Det gör faktiskt stor skillnad. Tack för tipsen, Anna. Nu känner jag mig mer peppad. Det var så lite, Erik. Lycka till med träningen.